Vad är det? En drömmaskin.
Tåget går till Hässelby strand. Men Frid, pappa. Pappa, men Frid. Pappa, men Frid. Pappa. Men Frid. Så jag drömde Frid. Vad jag drömmer. Den är fin. Trummaskin. Trummaskin? Ja, trummaskin. Trummaskin, vad är det trummaskin? Men vad det fanns det? Jag kunde säga att det fanns det. Och jag kan inte jag se mig. Ja, det fanns inte. Fast det var skit det inte fanns. Eller kärleksmaskin. Kärleksmaskin? Ja, det fanns inte heller. Testa lyssna. Dörr nästa X. Hur många stolar är kvar? Det är ett par stycken. Hur många? Kan jag få min mobil? Så mycket på att ta 20 minuter kanske? En vecka. Hur länge jag vill bli lite vilken var i Holland? En vecka. En månad. En månad. Hur länge var en månad? Pappa, hur länge var en månad? Pappa, vet du hur länge var en månad? Nästa, Abrahamsberg. Jag blir bara en månad. Åtta sekunder. Thank you.
Pa,
hoppar vi till fåglar. Han har kvarblats. Hör det? Ja, ja. Ja, han har det steget. Har du spelat mot honom? Fy fan, jag har inte det på mammas mobil. Att jag kan inte spela med. Pappa, hur var sådär det kvar? En. Jag var på det tåget. Okej, där kommer vi U-Bahn. Då får vi läsa här. Thank you.
Hemköp eller Coop? Ja. Hemköp eller Coop? Coop. Ska du gå på Coop eller Hemköp? Jag vill inte lämna den här flaskan. Jag vill inte lämna den här flaskan. Okej. Jag ska göra en liten flaskan. Pappa, titta på hur jag leker. Idag. Ja. Det ser jag lite. Ja, ta av skorna.